5 ord per dag. Lyssna och säg efter. Öva uttalet. Var, bor, på, vägen, i, var bor du? Jag bor på Ringvägen i Stockholm. Jag bor på Ringvägen i Stockholm. Var bor du? Jag bor på Karlavägen i Malmö. Var bor du? Jag bor på Karlavägen i Malmö. Du kan lära dig 800 ord på 160 dagar med 5 ord per dag. A1-nivån i språk är 800 ord. Prenumerera och lär dig svenska varje dag.